ni vänder och vinner. En ganska tuff vecka först här och så vänder ni och vinner här sista 10 minuterna. Varför vinner ni då? Jag tycker vi sista 15 grisar till oss lite extra och ja, hitta två returer som vi har mål på. Fram till dess tycker jag är lite trubbiga. Jag tycker Växjö faktiskt är bättre idag än vad de var senast. De försöker lite hårdare på oss och gjorde det lite svårare för oss att spela ur egen zon. Men vi var lite omständiga och var inte tillräckligt grisiga och ja, tillräckligt hungriga helt enkelt för att göra mål idag heller. Tog över 100 minuter att knäcka den koden. Ja, exakt. Och det var två returmål också som vi snackade om det både innan matchen och innan tredje. Att vi var tvungna att liksom vara hungriga framför mål och slå in de där puckarna. Och det var skönt att kunna göra det. Du inblandade i 1-1-kriteringen där framför mål. Hur ont gör det? Ja, det gjorde inte så ont, men det blev ett lite svandyk i alla fall. Jag såg inte situationen sen, men det var skönt att Olsson slog in den. Hur har säsongen annars varit för dig, tycker du? Jag tycker den har varit bra. Känner att få mycket istid och mycket förtroende och att jag också tar vara på det och spelar bra hockey, så att det känns bra. Du och Olofsson fortsätter konsekvent att matchas hela tiden. Ja, nej men vi trivs bra med varann. Spelat mycket, många år tillsammans också, så vi hittar varann bra och vet vad vi kan få ut av varann också. Du har ju spelat alla matcher för den här klubben sedan början av säsongen 2015-2016. Vad säger du om den här årgången? Att den är bra, att vi, många som har sagt, men vi är en väldigt tajt grupp. Det låter klyschigt, men vi är verkligen det och vi drar åt samma håll och vi vill bli bättre varje dag. Och jag tycker att det är både mycket gott. Nu har du spelat 9 matcher, då kan man säga typ att det är 20% att säga nästan. Ni är faktiskt tvåa. Är ni topplag? Ja, alltså vi ser oss själva som ett topplag. Vi vet att vi kan slå alla och då borde man se sig själv som ett topplag också. För hade det varit å andra sidan att man känner att man inte har hugg i varje match, då får man ju tänka om. Men vi känner att vi slår alla lag och då borde man se sig själv som ett topplag. Men håller det i längden att ändå gnugga ner alla lag som ni någonstans måste göra? Ja, det tror jag. Det tror jag verkligen.